I'm Shilo, I'm not Klaus Österrike. So now followed by Arkady Nikitin, Ulrich Rambo, Börje Brügge, Anton Kuschek, Grigori Paule, Sergei Ivanov, Vladimir Markovsky, the Vladimir Cortino. We will end the first round with Cohen.
who is going for 20 to 27 in this first. Okej, okay, börja. Nu kör vi upp här. Tryck dit den. Så hela Västlandet skakar. Så ska det se ut. Grundligt. Övre. Tack så mycket. Nu är nästa vikt 187 och ett halv. 227 och okej. Okay. Here we go. Hey, Cohen. Sänka till 187 och ett halvt. And now we go down to start the second run. That was a good lift and a personal record. Ja, Vigrestadstenen, den går hemma igen. Det är perfekt. Boris Loden, Ed. Show us how to do it. Yeah. Nästa väg 290. På tredje plats i subtotalen om man tar det. It's a good lift for Vladimir. Thank you. We got to the third place. 217 kilo nästan. 217 kilo. Som vi tar det här nu. Och det ska. Okej, Boris ready. And it's about 15 kilos under the world record, below the world record. As you can see on the scoreboard, the record is 261.